Usch, vad ljust. Jag har inte varit ute på 8 dagar. För ljust. Usch, solljus är hemskt. Ja, var är jag? Jag ser ingenting. För ljust. För ljust. I'm a nocturnal beast. Kan bara vara vaken på nätterna. Klockan är 5. När du brukar vakna på lördag morgonerna. Efter att ha raidat hela natten. Den där växten skulle ge 2+ i herbalism. Om man lyckas plocka den på första försöket. Och inte bli attackerad av en beast. Där. Climb the mountain! Jag fick mossa i munnen. Nej, det var inte högt. Men det skulle kunna vara. Det ser ut som ett shrine. Protected by the elf spirit. Här inne har jag gömt lite manualer till spel. Och det finns en sägen om den här dörren. Att bara den utvalde kan öppna den. I am the chosen one. Det är manualer till gamla spel, så jag behöver inte kolla på dem. Det är inte coolt ens. Skit då. You suck! Varmt. Jag ska aldrig ta om den här. Den är min favorittröja. Hej! Noob! Noob! Hej, du är noob! Kolla, shit. Han såg mig. Tyst! Tyst! Vi spelar in en dokumentär här! Tyst! Ganska coolt ändå. Hej, tjena. Hej. Kanske man skulle skaffa ett sommarjobb. Geting!